Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Och sen försvararen. Så, då är vittnesförhör med Linn Karlsson, svensk, och åklagaren får ställa frågor. Ja, tack. Ja, Linn, ordföranden frågar ju där att om du vet vilken händelse det gäller. Och det förstod jag på dig som att du gjorde. Ja. Ja, för jag har förstått det som att du har gjort vissa iakttagelser vid det här tillfället, vilket ju gör att du ringer polis också. Ja. Ja. Och då är det ju så att du har ju hört av polis, men det vet ju inte, kommer inte rätten, vet ju inte om vad som har sagts då. Så det blir, kan kännas som en upprepning. Men berätta vad du minns från händelsen, så detaljerat du bara kan. Mm. Från start till slut helt enkelt. Så kan jag ställa frågor sen. Ja. Mm. Någon gång vid 9-10 tiden på kvällen så hör jag att det är ganska mycket turbulens bortifrån några hus bort på gatan. Jag har ganska... Det är inte ljudisolerat i mitt hus, så att jag hör ganska tydligt när det är skrik och så utanför. Och jag hör två män som högljutt argumenterar och en hund som skäller. Separata händelser med över tid. Sen klockan 12 ungefär på natten så kommer de ut igen och skriker. Och då kommer de så att det känns som att de är i min trädgård. Och skriker. Så jag öppnar dörren. Jag vet inte vad jag ska göra egentligen. Men, och ser att det står två personer utanför min gård. Men väldigt nära. Kanske 5-10 meter. Och väldigt hetskt samtal. Och även slag. Så då backar jag in igen. Och stänger dörren och ringer 112. Under tiden så står jag och tittar i titthålet på dörren och ser att han sparkar och slår på den här personen som ligger ner samtidigt som jag pratar med 112. Jag vet inte hur länge det här pågår, men till slut så slutar ju slagsmålet och Glenn då går hem till sig. Jag vet inte att han heter Glenn på det här tillfället för att han har precis flyttat in, så jag ser bara att det är samma person som går tillbaka till sitt hus som de kom ifrån. Och den här andra personen som jag inte vet vem det är, han går åt andra hållet utan skor och i mörka kläder. Det är det enda jag ser av honom. Så det är ju egentligen själva händelseförloppet. Jag ser att han står och sparkar på honom när han ligger ner och slår. Sen, ja, när klockan typ halv två tror jag polisen ringer upp mig. För då har jag lagt på med SOS. Och så vill de att jag kommer ut till polisbilen och svarar på lite frågor då. Sen får jag gå tillbaka in och så ringer de mig igen vid 2:30 och vill att jag ska titta på en bild. De säger ju inte vem det är, men jag kan inte 100% säkert säga att det är Glenn. Det är likt, men inte... Jag har inte sett honom på nära håll, så att jag kan inte säga att det är han eller inte. Så det är det som hände den kvällen, natten. Vi backar tillbaka då. För jag förstår det som att det är du sa det två separata händelser lite. För först är det lite turbulens vid 21-22. Mm. Förstod jag rätt då? Ja. Och det här är några hus bort på gatan, sa du? Ja. Om du beskriver vart bor du, alltså i vart bor du och vart var det här som det hände? Ja, jag bor mitt på gatan ungefär och Glenns hus är två snäpp bort, kanske 30 meter, 20 meter. Jag är lite osäker på avståndet, men det är sånt kedjehus som sitter ihop. Mm. Och så är det två hus bort. Jag har väldigt bra insyn från min övervåning och till hans trädgård. Så jag ser två personer i trädgård, men jag ser ju inte ansiktet på dem och så, utan jag ser bara två kroppar och så hör att det skriks mycket.
Ja. En hund som skäller. En hund som skäller var det, ja. Men då var det inget du såg fysiskt utan nej. Mest. Mm. Du nämner ju Glenn här nu. Ser du att det är Glenn där som argumenterar med en andra person eller? Jag ser inte ansiktet, jag ser att det är hans kroppshydda. Jag, som sagt, jag hade sett honom, om han flyttade in dagen innan eller samma dag, så jag är ju inte känd med honom. Men jag ser att kroppshyddan är densamma och kläderna. Men nej, jag kan inte säga 100% att ansiktet är detsamma. Samma kroppshydda och kläder, och då förstår jag som att då har du sett honom innan. Ja, på dagen. Ja. Dagen innan eller samma dag. Jag kommer inte ihåg exakt om det är vilken av dagarna som de flyttade in. Du sa ju där att det var samma kläder. Hade han då samma kläder när du hade sett honom innan? Ja. Mm-hmm. Vad var det, minns du vad det för typ av kläder? Bara färg, mörka byxor, vit tröja. Vid aktuell händelse eller när du såg han på dagen? Då på kvällen. Ja. Eller natten. Mm. Eller för sig, du sa förut att det var samma kläder. Ja. Jag kände igen kroppen. Jag ska säga det låter hemskt, men inte att det var han som person. Mm. Okej. Okay. Alltså, jag kände inte igen ansiktet, för det såg jag inte. Okej. Och det var ju då när du ser det här första, för sen ser du ju dem igen när de är ganska utanför dig, som jag förstår det. Ja. För det här i åtalet har vi ju att det är kedjevägen som det här sker på, och du bor på den adressen. Okay. Och då, om jag förstod det rätt, så ja, just det, du öppnar ju dörren. Mm. Och då sa du här förut att ser två personer utanför då. Mm. Men 5-10 meter från din gård, så nära liksom. Mm. Och då sa du hetsk, samtal och även slag. Ja. Så där ser du slag också, om jag förstår rätt. Ja, det stämmer. Okej. Okay. Vet du hur många slag? Och... Jag kommer inte ihåg. Det var... Jag stängde dörren ganska fort när jag såg att de slogs. Ett par, tre kanske. Men jag kommer inte ihåg exakt. Mm. Jag vet att jag ser att han sparkar på, eller att han slår eller sparkar, för det kommer jag inte ihåg exakt. Men att han ramlar till backen, den här andra personen, och då fortsätter han att sparka på honom när han ligger ner. Mm. Precis, förut sa du där också där att... och det här ser du ju inom titthålet, om jag förstod det rätt, att sparkar och slår på personen som ligger ner. Mm. Ja. Det stämmer. Ja. Mm. Men om jag förstår det rätt, det är någonting som gör att han ramlar till marken. Ja, jag kommer inte exakt ihåg om jag ser när han ramlar eller inte. Mm. Du har ju fått de här frågorna också. Minns du vad det är som får honom att ramla? Nej. Jag kan inte komma ihåg exakt. Jag tror att jag kommer ihåg, eller att jag uppgav det i mitt vittnesmål, men jag kommer inte ihåg nu. Nej. Nej, men precis. Så, då tänker jag med rättens tillåtelse, sidan 9, så har hon fått den... en fråga där det framkommer, så att säga. Den tredje sista frågan. Och då får du frågan, låg han ner när han tog emot slagen utanför ditt hus? Och då svarar du, han stod först när han blev slagen, men sen föll han till marken av ett slag. Och där fick han ta emot fler slag och sparkar. Mm. Kan det stämma? Ja. Ja. Jag förstår att det är svårt eftersom det är så länge sedan. Ja. Det hördes ju, precis som du sa här, direkt efter händelsen. Mm. Mm. Då ska vi se här. Och hur många slag... För du sa där i början, vet du inte, innan han ramlar, hur många det var. Kanske, vad sa du, ett par, tre stycken. Mm. Och hur många var det...
på marken där då? Vet du det? Nej, jag kommer inte ihåg. Jag tror jag pratade med SOS i en halvtimme innan vi la på och de bröt upp. Men jag kommer inte ihåg hur många. Det var ju liksom hela tiden som det pågick. Vi la ju på först när de gick därifrån. Så nej, jag kan inte säga. Nej. För du har ju fått frågan just hur många slag som du såg när de var utanför ditt hus och så. Mm. Jag tänker om jag kan få läsa upp det också. Det är sidan 8 längst ner. Ja. Då har du svarat 5, 6 och 2 sparkar. Mm. Kan det vara en... Oh, jag kommer verkligen inte ihåg alls nu. Nej. Men det... Kan det stämma? Det här berättar ju du när du hörs här på natten, ja. Samma natt vid 01:28. Kan det vara så att du minns det bättre när du hördes där kanske? Ja, då var det ju färskt. Ja. Mm. Och här verkar det ju, i den frågan verkar det som att det kanske är en summering, eftersom det är ju först när du öppnar upp dörren som jag förstår det, och sen genom kikhålet. Ja, precis. Mm. Men det är inget du minns idag kanske, nej. Hur... detaljerna på den nivån. Nej. Jo, och sen det här, om vi går tillbaks till vem det var som slog. Du har ju berättat om Glenn här nu några gånger och att du hade sett honom samma dag och så. Alltså hur kan du beskriva hur han såg ut och hur du tänker där kring att det var Glenn? Jag såg ju att de kom ifrån den gården. Och sen kroppssidan, han är ju ganska stor och grov. Och det var inte den andra. Den andra var kortare och lite mer hukad, om man säger, i kroppshyddan. Okay. Och han går, ja, det är svårt att förklara, men han är ju lite mer, ser mer tränad ut, om man säger, i kropps... Glenn, eller? Ja, precis. Mm. Än den här andra personen. Ja. Mm. Du nämnde ju här förut att det var, jag tror du sa, mörka byxor och vit tröja. Är det något du är säker på idag att det var så? Det är vad jag kommer ihåg. Det kommer upp i huvudet i alla fall nu när jag tänker tillbaka på situationen. Men jag är osäker när du säger så. Minns du hur målsägaren såg ut då? Ja, han hade svarta byxor, det såg ut som mjukisbyxor och en huvtröja över huvudet. Så att jag såg ingenting, varken hårfärg eller något på den personen. Nej, okej. Okay. Jag såg att när han gick därifrån så hade han inga skor. Han var barfota. Mm. Ja, just det. Nej, men för du har i förhör sidan 8 om den här personen som slog beskrivit som gråa kläder, både byxor och tröja. Har du sagt där. I och för sig finns det ju olika nyanser av grått då, i och för sig. Men... Mm. Men sen förstod jag som att han är nyinflyttad och du sa att du såg att han kom från den gården. Vad är det för nummer på den? Vad blir det? 27 kanske? Det var det uppgett i förhör också. Mm. Nummer 27. Och du sa, vad är det från avstånd till din bostad, kanske 30-20 meter bort, sa du? Ja, mer 30 kanske än 20, tror jag. Det är 30-40 meter, det är inte så långt. Nej, för du hade ju först sett det där. Mm. Ja, just det. Men du, och sen, vad är det som... Du står ju där och pratar bra länge med 112 då. Pågår misshandeln under hela den halvtimmen då, eller? Inte intensivt, men han ligger ju ner samtidigt som han slår på honom. Men inte hela tiden matarslag, utan det är något här och där. Och sen säger de någonting till varann, men jag hör inte vad de säger eftersom jag pratar med 112. Okej, okay. Ja, okej. För det är väl, du har fått samma fråga igen här om det. Sidan 9, hur länge du höll på utanför ditt hus just. Och där har du sagt 5 minuter kanske. Och svarar, jag tror inte han slog honom i 5 minuter, men du höll på så länge innan han gick tillbaka.
Är det något du minns? Jag kommer inte alls ihåg hur lång tid det här pågick som jag pratade med SOS heller. Jag vet bara att det dröjde länge innan polisen kom och ville prata med mig. Aha, just det, för ditt förhör då. Ja, ja. För det var ju vid 1:30 tiden som de ringde till mig och jag ringde ju SOS klockan 12. Ja, just det. Jag tänker, men såg du när polisen kom till platsen då? Jag såg aldrig att det kom en polisbil till adressen överhuvudtaget. Nähä, okej. Först de ringde mig då. Nej, jag förstår. Då hade jag ju, efter jag lagt på så har jag ju gått därifrån. Liksom där. Ja, jag förstår. Jag har åkt förbi mitt hus. För jag har inte fönster som vetter mot framsidan. Så utom om jag är på övervåningen då. Just det. Men för du sa ju här att... när de reste, eller han, nu ska vi se vad du sa, att till slut sluta slagsmålet sa du ju. Och Glenn går hem till sig, alltså till 27an då, om jag fattar det rätt. Och den andra går åt andra hållet. I förhör där med polisen så berättar du att det sker en liten annan grej där innan de går åt skilda håll. Är det något du minns om jag ger den lilla ledtråden? Nej, jag kommer inte ihåg. Då är det första stycket där du berättar fritt i ditt förhör sidan 8. Mm. För där som sagt säger du ju det här med att du... Ja, men det du har berättat om, slag och sparkarna ligger ner och så. Och så ringde du polisen och så läser jag... De var kvar där i 5-10 minuter. Sen reste han sig upp och de gick till 27an där han som slog bor... Jag gick upp på övervåningen och kollade genom mitt fönster som vetter åt det hållet. De fortsätter att skrika. Då var de vid karporten och den mörklädda mannen låg på marken och den andra mannen slog med armarna. Sen hörde jag något om att du slog min hund eller något. Jag vet inte vem som sa det. Efter en stund reste han sig upp och gick mot Långgatan. Och att han gick utan problem. Men det såg ut som han var antingen påverkad av något eller mörbultad och han hade inga skor. Den andra mannen gick in till sig. Så först har du berättat om det som sker utanför ditt hus. Mm. Är det något du, ringer det någon klocka här när jag berättar om det här? Ja, det gör det när du säger det. Men jag hade det inte först i minnet idag. Nej, det är ju ett tag sedan. Så att det är ju ett år sedan ganska så exakt. Kan det stämma att det var så att det liksom fortsatte? Ja, för jag vet ju att han inte hade några skor. Och det som jag har sagt om hunden, det kommer jag ihåg tydligt. Att han hade slagit den eller något i den stilen. Just det. Ja, det mindes ju från start där. Kan det här vara kan det vara så att du hade larmcentralen i luren hela tiden här då? Ja, för de pratade jag ju med och de bad mig att hålla koll på vart de tog vägen. Ah, ja. Så att jag vet att jag var på övervåningen för att se vart de tog vägen. Men jag kan inte komma ihåg idag i vilken ordning jag förstår. Som jag var där uppe. Ja. Så du sa ju spontant förut här en halvtimme. Kan det vara så att det totalt sett kan ha varit det? Men att enligt vad du uppgett här då, att det var som vid 2... utanför dig men även utan... Det är ganska ledande. Ja, jag undrar i... För som du berättar här, som du sa att de gick tillbaka till 27an så att säga. Ja, det jag kommer ihåg är att jag pratade ungefär en halvtimme med SOS. Det kommer jag ihåg. Just det. Idag, om jag förstår rätt så minns inte du att det varit något slag här när de är tillbaka vid 27an. Jag kommer ihåg att jag sa det, så det är svårt. Jag minns det inte innan du sa det. Men jag kan komma ihåg att jag har sagt det då när jag pratade med polisen. Okay. Att jag såg det då. Ja, du kommer ihåg att du sa det till polisen. Ja. Och det är inte så att du har hittat på till polisen. Nej. Men du kan inte se det framför dig om jag förstår rätt. Nej, precis. Att det sker, eller hur man ska säga. Okej.
Du sa, du hade sett Glenn då samma dag. Har du sett han någonting innan? Ja, han har eller hade barn på samma förskola som mitt barn. Men aldrig i våra trakter förrän han flyttade dit då. Nej, okej. Men samma förskola. Okej. Hur är det med målsäganden? Hade du sett honom innan? Nej, jag vet fortfarande inte hur han ser ut. Nej. Jag vet vem han är till namnet för att andra har upplyst mig om det. Jag förstår. Primecrime.se. Just det. Och du sa ju där att du ringde polisen vid 12, tror jag du sa. Jag ser du även den, det diffar lite från vad du sa i förhör här. Jag tänkte så vi får tidsaspekten lite. Det är sidan 9 på slutet. För där får du frågan när det här aktuella hände, så att säga. Och då svarar du att det var kanske 20 minuter innan jag ringde och jag ringde 00:45. Kan det stämma? Ja, jag kommer inte ihåg exakt. Jag vet att det var mitt i natten i alla fall. Ja. Att jag skulle gå. Ja, då har jag inget mer. Tack så mycket. Försvaren. Ja, tack. Nu har vi ju helt plötsligt pratat om 3 händelser. Och frågan är, hur många gånger såg du de här killarna? Jag såg dem först tidigare på kvällen. För det har du inte pratat någonting om med polisen. Det kommer jag inte ihåg. Jag har inte gjort det, jag kan säga det. Och sen så nästa gång så såg de? Utanför mig. När jag öppnar dörren. För att det jag funderar på. Du säger så här. Att du vet att det är han som har flyttat in på 27an. För du såg att de kom därifrån. Men när jag hör dig så säger du att du öppnar dörren. Och då är de utanför ditt hus. Du kan inte ha sett dem komma från det huset då. Nej, men jag ser att de. I första händelsen så ser jag att de är där vid hans hus. Jo, men det var inte det men du sa. Nej, jag ser inte att han går därifrån till mig. Jag ser bara. Och sen då, det händelsen utanför dig, när är det på dygnet den äger rum? Är det ungefär då vid 12? Ja, 12 där någon gång. För du säger att de var 5-10 meter från din tomt. Hur långt in står ditt hus på din tomt? Alltså det är 5-10 meter från mig till dem. Okej, då förstår jag. Men du, vad ser du när du öppnar, har dörren öppen? Då ser jag 2 personer som står utanför min tomt på vägen. Och vad händer, och hur, vad ser du när du har dörren öppen så att säga? Att ett slag. Eller flera, jag kommer inte ihåg hur många. Jag ser att de slåss och då stänger dörren. När du säger slåss, är det ett givande och tagande från bägge två? Jag kommer inte ihåg. Nej, och sen så säger du att du stänger dörren och tittar genom titthålet. Och det, så det du ser där du pratar om sparkar och det som åklagaren frågar hur många och sånt där, det ser du genom titthålet alltså. Hur är ljusförhållandena där då? Ja, det är en lampa utanför där de står, en gatlampa. Men det är mörkt? Ja, inte, inte becksvart. Nej, men du har alltså ett titthål som du tittar igenom och ser det här. Och sen fick jag inte klart för mig, kommer du ihåg det att de gick tillbaka till 27an? Eller är det så som du sa först att de gick åt varsitt håll? Idag kommer jag inte ihåg förrän du läser upp vad jag har sagt. Och då kommer jag ihåg att jag har sagt det här till polisen. Så att jag känner igen situationen. Och vad ser du hen? För du pratade om att du ser bra in i 27ans trädgård. Hur ser du till carporten med buskage och liknande saker? Hur ser du där? Jag står på övervåningen då, så att jag ser över häcken. Men jag ser inte, för carporten har ju spaljel, vad det heter. Så att jag ser ju inte exakt vem som slår vem när jag är där inne. Nej, okej. Och det händer sig förloppet utspelar sig i carporten då? Ja. Du, sen fundera på en sak också som var okänt för mig. Du har fått sett något fotografi. På vem?
Och Det när? vet inte jag vem det är, men de ringde ju tillbaka till mig vid runt 2:30-tiden för att fråga om jag kunde peka ut personen jag hade ringt om. Mm. Och de visade ett foto som jag inte kan säga att det 100% är Glenn. För att jag har inte sett honom så många gånger så att jag kan liksom känna igen ansiktet. Men då kom de med ett fotografi? Ja, nej, det var flera. Men först var det det. Och när jag sa jag vet inte, då fick jag se fler. Så först visade jag mig upp ett foto. Vilka polismän, var det samma polismän som du hade pratat med på kvällen då, eller? Ja, det är en timme tidigare, ja, ja. Precis. Mm. Två män. Jag vet inte vad de heter. Den ena heter Hugo Piro i alla fall. Det är han som pratar med dig på kvällen i polisbilen. Ja, båda pratar ju med mig, men det var en utländsk här för mig som jag hade mest. Mm. Okej, vi släpper det. Går. Men du, sen så ser du den här då målsägande gå iväg. Nu var ju åklagaren lite snabb och läste upp saker som du inte hade fått frågor om hur vilket skick han var när han gick därifrån. Mm. Kommer du ihåg det? Eller hur? Nu har du... ja. Nej, jag kommer inte ihåg mer än att han inte hade några skor. Det är väl det jag kommer ihåg idag. Jag tänkte, nu går jag tillbaka. När de lämnar din... du står och tittar ut genom titthålet. Och sen går du upp på övervåningen. Vad är det som gör att du går upp på övervåningen? Du vill se vart de tar vägen då? Ja. Ser du då när de går mot 27an eller? Är de vid 27an när du ser dem? Jag kommer inte ihåg det. Nej. Och det här när du... Nej. Och hur det avslutas där vid carporten, det... Jag kommer inte ihåg. Nej. Tack, jag har inga fler frågor. Jag kommer på lite fler. Men sen var det ett påpekande där till försvaret att hon har visst nämnt tidigare i förhör att det har varit tjafs innan. Ja, men inte just den kvällen står det. Jo. Finns det något mer du vill tillägga? Och där berättar hon om det. Okej. Okay. Mm. Vilket hon ju berättar nu med varför jag inte läser upp det. Jag kom på här, såg du, alltså de här slagen du ser utanför ditt hus, såg du vart de slagen träffade? Om vi säger slagen. Här omkring. Ja. Men inget mer specifikt. Ja. Kropp, överdelen av kropp, ja. Liksom. Ja. Och sparkarna då? Han ligger ner och då skymmer det lite grann exakt vart på kroppen han får sparkarna. Så nej, jag kommer inte ihåg nu. I förhöret där fick du samma fråga och där svarade du med sparkarna då mitt på kroppen. Men inte mer detaljerat än så liksom. Mm. Känner du igen det mitten på kroppen? Ja. Sen ska jag väl ändå säga då, för du nämnde ju nu med slagen här att du visar ju här med kroppen. I förhör så har du svarat att du inte såg var slagen träffade. Det är högst upp på sina 9. Är det något du minns har återkommit minnet idag vart slagen träffar? Ja, de står mitt emot varann. Och jag ser ju att slagarna kommer här omkring, men jag ser ju inte exakt. Okej. Minns du några mer detaljer i de här slagen? Jag kommer ihåg att jag hörde när jag fortfarande står ute, alltså när knytnäven mot kropp, att det var kraft i slaget, men det är det enda. Okej. Knytnäven mot kropp. Då var jag nöjd. Tack. Mm.
Med risk för att det blir ännu mer otydligt. Men jag hoppas att så inte är fallet. De här, utifrån minnesbilderna idag, där du kommer ihåg idag. Mm. Precis som försvaren sa så är det tre då situationer som du tror eller vet att du ser de här två personerna. Mm. Vilka det nu må vara. Kan du berätta om, alltså bara sammanfatta ordningen och var och hur och var du befinner dig? Mm. Minnesbilden idag. För det blir ibland när man liksom konfronteras med så här mycket uppgifter så blir det ju så kan det bli svårt vad man minns idag och vad man minns att vad som precis har lästs upp. Ja. Och vad man minns vad man har lämnat för uppgifter för ett år sedan. Mm. Så om du fritt nu får berätta om de här tre ögonblicken då. Mm. Första tillfället som jag tror är någon gång runt 9-10 på kvällen, det är ju hemma på 27. Där de två då står och argumenterar högljutt och en hund som skäller. Då går jag upp på övervåningen och ser dem ifrån mitt fönster. Sen slutar det och det tas upp igen vid 12 där någonstans som jag tror att det är. Eller 9:15 eller vad jag har sagt. Då är de ju utanför mig och slåss. Eller först skrik. Och det är därför som jag reagerar. Då går jag ut, tittar ut genom min dörr. Och då ser jag att de står och slåss utanför mig. Då stänger jag dörren. Ringer 112 och tittar samtidigt i titthålet. Han slår honom. Jag kommer inte ihåg om jag ser att han ramlar. Men jag ser att han sparkar på honom när han ligger ner. Sen kommer inte jag ihåg idag att de går tillbaka. Men när det blir uppläst igen så känner jag igen att jag har sagt det här till polisen. Så jag känner igen händelsen och jag känner även igen att jag har sagt att han säger någonting om att du inte får sparka på min hund eller slå på min hund. Borta vid deras carport är det väldigt... Ingen tydlig minnesbild idag. Jag känner igen det som sägs men jag kommer inte ihåg det nu. Det jag kommer ihåg är att han som blev misshandlad går därifrån utan skor. Och jag uppskattar att hela händelsen tar ungefär en halvtimme som jag pratar med SOS. En timme senare ungefär så ringer polisen och vill prata med mig i bilen ute på gatan. Jag kommer inte ihåg hur lång tid det för det tog, men sen ringer de mig igen vid 2:30 tiden och vill visa bild på om jag kan peka ut vem som har gjort det här, vilket jag inte kan. Mm. Jag tänker på det här sista du berättade. Hur går det till när de visar bilder på natten då i bilen? Vad säger de? Känner du igen den här personen? Är det han som du har sett? Och då hade de en bild? Ja. På en man som du inte kände igen, eller? Så han var, utifrån att jag inte har sett Glenn på så nära håll så skulle det kunna vara, men det hade inte behövt, alltså samma hårfärg det jag reagerar på och samma kroppshydda, men jag kan inte säga att det ansiktet stämmer överens med det jag har sett, så att jag säger att jag inte kan identifiera den här som han som bor på 27an. Då har jag en fråga. Du säger där när de kommer med bilderna att du inte kan identifiera han som bor på 27an. Men om jag förstår det rätt så vet du att det är han som bor på 27an som har slagit. Eller så? Ja, men det vet jag. Ja. Jag vet ju att det är han som bor där som är den som misshandlar. Ja. Men jag kan inte utifrån bilden de visar mig säga att det är samma person, om man säger. På bilden liksom. Ja. För du känner inte igen bilden riktigt. Nej, jag gör inte. Nej. Okay. Men om jag tolkar det rätt så framstår du som säker på att det är han som är nyinflyttad och bor i 27an. Och så vitt du vet, idag heter han Glenn. Ja, precis. Ja, okej, okay. Tack. Då är jag nöjd. När fick du reda på att han heter Glenn då?
efter när jag berättade för mina grannar att jag har suttit med polisen hela natten, så upplyser de mig om att han heter Glenn. Det var ingen annan av grannarna som hade sett det, någonting som du hörde? Nej. Då är förhöret avslutat. Starta inspelningen där. Ja, men varsågod, då får du berätta. Angående... Ja, första åtalspunkten 1 är det som åklagaren har beskrivit. Ja, jag ser en polispatrull utanför den här föreningslokalen som jag på den här tiden tillhörde. Och jag går ut utan väst, med händerna knäppt bakom ryggen, utan att uttala något som helst hot, och ifrågasätter deras närvaro på platsen. Då vi anser att om det nu skulle vara så att det är våra gäster som är där, så har vi någon form av ansvar för dem här själva. Och det behöver de inte lägga sig i. Och det här är väldigt nära klubbhuset, om man säger så, eller föreningslokalen. Och det är liksom, de här påståendena att jag skulle ha uttalat hot och så vidare, det är helt förkastligt. Det är inte sant. Jag har inte höjt rösten, jag har inte skrikit, jag har inte gapat. Jag har hängt om med västen för att jag vet med mig att jag inte vill hamna i backen om jag går ut och konfronterar polisen. Jag har hängt om med västen. Det är helt uppdiktat och helt falskt. Jag har gått ut och pratat med de här. Jag kan inte stå för vad andra personer runt omkring gör. Jag kan tala för mig själv. Jag har gått ut och frågat vad det är de håller på med. Jag tycker det är synd och bortkastade pengar med den här typen av trakasserier. Ja, helt okay. Enkelt. Varsågod då, Klara. Ser du om det kommer in några personer på föreningens område precis innan du går ut? Nu är det rätt länge sedan. Det är ingenting jag överspeglar på det viset. Jag lägger bara märke till att vi har gäster utanför, helt enkelt. Och de blir trakasserade av polisen, precis som vi har blivit så många år. Helt i onödan. Det fanns ingen alls orsak till ingrepp från polisen i det här fallet, ansåg jag. Ser du när de här gästerna som ni har utanför bli trakasserade av någon polis? Ja, vi har kamerabevakning, så vi ser dem i kameran. Att det kommer en polispatrull och står vid en bil utanför. Okej, okay, så du ser när polisen kommer och ni har en bil som står utanför med gäster i? Ja. Okej, okay. Och ser du om de här gästerna kommer in till föreningslokalen, eller vart tar de vägen? Som sagt, nej. Det är ingenting jag kan återspegla om. Det är som sagt väldigt länge sedan. Vilken ordning allting går i, det är svårt att återberätta så här idag också. Jag måste ju ändå fråga. Ja. Så ser det ut. Och när du går ut, säger du, så hänger du av dig västen. Minns du var du hänger den någonstans? Nej, det gör jag inte. Jag vet inte om jag la den på baren eller om jag la den i medlemsrummet. Är du ensam när du ser det här i kameran? Jag ser det här själv. Sen vad andra ser det kan jag inte stå för. Okej, jag tyckte du sa att du såg polisen i kameran. Jag såg polisen i kameran. Ja. Jag gjorde det. Ja. Men är du ensam där kameran är? Det finns ju flera personer i lokalen. Ja. De har sett det eller inte, det får du stå för dem. Är det någon som ser att du lämnar lokalen? Det borde det väl nästan göra. Och vet du hur många som befinner sig i lokalen vid det här tillfället? Ja, säkert 12-15 personer. 12-15 personer, eller kanske fler som finns i lokalen. När du går ut, vet du vad de här andra personerna gör då? Nej. Vet du om det är någon som följer med dig ut? Nej, tänker jag inte på. Och har du pratat med någon inne i lokalen innan du går ut om det du ser? Nej, jag reagerar nog ganska fort och bara vill gå ut och frågasätta vad de håller på med. Men de var, om jag förstår det rätt, utanför klubblokalens område, om än väldigt inte nära. Område. Men de var inte inne i lokalen, de är på området.
Okay. Som är mellan, mellan husen på den adressen som klubblokalen ligger i. Som var, vad ska man säga, på innergården då. Som var inte ute på vägen. Och när du pratar med de här polismännen, för det förstod jag att du gjorde. Mm. Var är de någonstans då och var är du i förhållande till dem? Ja, det står en polisman framför mig på, ja, precis framför mig och en på andra sidan bilen. I varsin dörr helt enkelt. Ja. Ah. Och vad säger du till dem? Ja, jag frågar, det kan jag inte heller minnas exakt, men jag ifrågasätter deras närvaro på platsen vid tidpunkten. Vad gör ni här liksom? Vad finns det för mening med det här? Kan ni bara sluta störa liksom? Mm. Och fick du några besked ifrån dem om varför de var där? Nej. Sa de någonting till dig? Jag minns inte. Och går du emot någon av dem? Nej, jag går ju fram till poliserna. Uh-huh. Så att jag inte står tvärs över gatan, över liksom innergården och pratar med dem. Utan jag går ju fram till människan jag pratar med. Mm. Har du någon uppfattning om hur nära den här polismannen du är? Halv meter kanske. Jag undrar hur nära man brukar stå och prata med någon. Men säger så här, om du hade sträckt ut handen, hade du nått honom då? Är du så nära eller är du längre bort än det? Kanske. Kanske. Mm. Vad händer sen då när du har konfronterat dem med det här? Nej, de sätter sig i bilen efter en stund och efter vi har tjatat en stund sätter sig i bilen och åker iväg. Säger de någonting innan de åker iväg? Det minns jag. Minns du om det var någon kvar i den här andra bilen? Nej, minns jag. Och hur långt det var till den? Men det var ju precis bredvid dem. Precis bredvid, ja, okej. Okej. Du har ju redan lite uttalat det, men jag måste ändå fråga ändå. För att polismännen har ju en helt annan uppfattning om vad som har hänt och ja, hur de har blivit bemötta. Mm. Jag förstod det som att du menade att det var helt påhittat. Det är helt påhittat. Okay. Vi har haft en dialog med polisen förut gällande våra fester här nere. Där vi har kunnat komma överens. De sätter upp en kontroll. De sköter sitt och vi sköter vårat. Så det har alltid varit så. Men det här blir liksom ett... De sladdar in och det blir som ett påhopp liksom. Jämfört med vad vi har haft, sådana dialoger vi har haft förut. Det här tyckte jag var udda, där fick jag ut och frågasatte dem. Okej. Var det några poliser som du kände igen? Nej, faktiskt inte. Okej. Då har jag inga fler frågor, tack. Nej, tack för det här försvaret. Ja, tack. Det kanske Linda upprepar med en förtydligande. Det är så att du tog av dig västen när du gick ut. Vad var skälet till detta? Nej, för det är en gammal grej som vi har bara fått lära oss. Vi går inte ut och gör massa dumma grejer i västar på oss. Så är det. Men du tänker att du säger att du ska ta av dig västen för att gå ut och göra några dumma grejer. Var tanken att du skulle gå ut och göra några dumma grejer? Nej. Men som ut och konfrontera polisen så att jag inte åker i backen med västen på mig. Ja. Den ska inte med och göra, prata med polisen om någonting. Nej, okej. Okay. Nej, den ska stanna i klubbhuset. Så att nej, västen ska inte ut i kontakt med polisen, om nej, det så man nej, säger. Nej. Du, vad, när du kom ut där, vad höll polisen på med då? Kommer du ihåg det eller? Det är ju ett tag sedan som sagt. Nej, så mig vet inte. De var precis utanför sin bil just då. Mm. De pratade att de hade hittat någon medvetslös, livlös man. Är det någonting som du har sett några tecken på? Nej. Fanns det var någon inne på festen som var medvetslös, livlös? Nej. Absolut inte.
åklagaren var inne på lite det grann där. Du sa berättade själv att du hade sett i övervakningskameran det här att polisen var där. Ja. Och då gick du ut. Nämnde du för någon att du skulle gå ut? Nej. Bad du någon följa med ut? Nej. Absolut inte. Hur länge på... det kanske är svårt att komma ihåg, Glenn, men från det att du gick ut till dess att polisen satte sig i bilen och åkte iväg. Hur lång tid tog det? Det var fort. Det var någon minut bara. Okej. Ja, det var bara någon minut. Mm. Och du bad dem åka därifrån. Varför? Ja, för jag tyckte inte de hade det att göra i detta läget. Det fanns ingen anledning till att ha polisiär insats i situationen. Jag vet inte ens vad situationen var. Nej. Så vad de hade där att göra. Jag fick ingen svar på vad de hade där att göra när jag frågade heller. Nej. Tack, Göringa. Ja, tack för det. Kan vi avsluta där? Varsågod, får du berätta om detta? Nej, jag har inte så mycket att berätta om detta. Okej, okay. Varsågod, åklagaren. Den här adressen, Kedjevägen 27. Mm. Vad har du, om du har någon för anknytning till den adressen? Jag har bott där ett tag. Du har bott där? Vid det här tillfället? Vilket tillfälle är det här? När den här misshandeln ska ha ägt rum. Vilket dag som är det? Det är den 18 mars 23. Ja, bott där. Mm. Och har du någon minne av att det hände någonting den här kvällen? Nej. Det finns ju ett blodprov som är taget på dig. Har du någon minne av att du har fått lämna blod vid något tillfälle? Vadå? Det finns... Det kanske inte framgår. Och polisen var ju där dagen efter och gjorde orosanmälningar och grejer. Men jag är tatuerare. Så om jag rotar mina sopor och hittar 15 uppsättningar av blod. Så du minns att polisen kommer, om jag förstår det rätt då, den 19:e? På morgonen. Ja. Mm. Det är allt jag minns. Det är just den här kvällen i fråga finns inget speciellt som att... Eller natten i fråga. Så inget särskilt hände kvällen innan och så kommer polisen på morgonen den 19:e. Och då har de med sig beslut om husrannsakan och tittar i... Det vet inte jag, det har de aldrig visat mig någonsin. De har beslut om husrannsakan. Men de tar i alla fall med sig lite kläder därifrån. Och mig. Och dig. Mm. Och så får du lämna blodprov. Ja. Och den här målsägaren Akram Gulopsev, är det någon du vet vem det är? Ja, så har jag varit bekant med tidigare. Och kan du utveckla det lite, när och hur bekant och... Ja, jag har hyrt bostad och hamnade någon för länge sedan. Han bor i Vårbergsområdet. Han känner ju folk överallt ute och springer. Jag vet inte. Mer än så. Det är ingen du umgås med, men nej, det är någon du vet vem det är. Jag umgås inte alls någonting med annat som det ser ut nu. Okej. Okay. Och vid den här tidpunkten förelåg det någonting otalt mellan er då? Absolut inte. Och det som vittnet har berättat om att det skriks och slåss på olika ställen i närheten. Och också att hon har beskrivit den personen som ska bo i 27an. Har du någon uppfattning om vad hon har sett för någonting egentligen? Nej. Och de här byxorna med... ditt och Akrams blod på. Har du någon kommentar till dem?
Nej, jag vet inte vad det skulle vara. Eller vad orsaken är. Ja, för min, jag är tatuerare. Det är som jag säger, jag kunde hitta 15 uppsättningar blod på den här platsen. I mitt hem alltså. Mm. I vardagsrummet har jag en tatueringsbänk och utrustning står framme och sopor. Jag lovar att ni har hittat ännu mer blod om jag rotar mer. Eller om de har rotat mer. Har du tatuerat Akram någon gång? Nej. Har han varit i ditt hem någon gång? Ja, det har han varit. Han har varit och hjälpt till och snickrat igen någon gång. Eller hjälpt till att bära in grejer och så. Minns du om han har skadat sig hos dig någon gång? Ingen aning. Så du vet inte varför hans blod skulle finnas på de här byxorna? Nej. Vet du vems byxor det är? Nej, jo. Är det dina byxor? Ja, de har ju fast... Nej, det är... Jag har ingen kommentar till att det är mina byxor. Mm. Okej. Okay. Och hade du haft någon kontakt med målsäganden i nutid? I förhållande till det här alltså? När det hände? Jag kan vara några dagar innan eller något. Mm. Mm. Du har ju i förhör berättat att lite annorlunda om när han är hos dig senast. Har du någon minne om vad du säger i de förhören? Ja, det är jättelänge sedan. Mm. Det är ett förhör som är... hållet den 18 klockan 13.26 och det är då ett konceptförhör som är hållet med dig och det börjar på sidan 30 och du pratar om att du flyttar in på den här adressen men sen frågar man dig också om var du Du frågar var det här brottet har ägt rum på sidan 31. Ja. Och då pratar du om Kedjegatan och sen så berättar du om Akram. Ja, förlåt, Akram. Men du kommer inte ihåg vad du säger där då. Nej. Då är det, nu ska vi se hur långt ner det är. 1, 2, 3. Fjärde stycket nerifrån på sidan 31. Så har man skrivit att du har sagt är Akram målsägande alltså. Han kom förbi mig i morse vid 05.06-tiden i sjukhuskläder och hämtade sin telefon. Mm. Då var det inga hard feelings om något. Nej. Är det riktigt att han var hos dig på morgonen? Ja, det var han. Mm. Och den här telefonen, vad vet du om den? Ingen. Vet du var den fanns någonstans? Nej. För det låter ju lite som att den här telefonen har funnits hos dig. Ja, jag vet inte. Det är jättelänge sedan. Mm. Men du menar att du är säker på att kvällen innan var han i alla fall inte där och var i bråk med dig? Nej, jag har inte varit i bråk med Akram. Okej. Okay. Jag har inga fler frågor, tack. Tack för svaren, varsågod. Hur länge hyrde du ut Akram då? Usch. Förlåt oss, vad var frågan? Hur länge hyrde du ut Akram också? Okej. Okay, ja. Jag vet inte, det var några månader. Men det är ju flera år tidigare. Okej, okay, så var inte jag anknuten? Nej, okej. Okay. Tack, då missförstod jag det. Då har jag inga fler frågor. Nej, kan vi avsluta det. Ja, då Glenn, då får du berätta om detta då. Ringa narkotikabrott handlar om det. Ja, jag vet inte hur de skulle ha påvisat att jag på något sätt skulle ha betett mig i det där. För de kom ju efter en 40-50 minuter till föreningslokalen. Efter de här tidigare patrullerna har försvunnit. Och då går alla vanliga gäster ju ut. Och alla som är klubbtillhörande stannar kvar inne i lokalen. Dörrarna står helt vidöppna. Och de ber oss därmed gå ut. Jag vill ifrågasätta vad är orsaken till att gå ut. För att den första patrullen har inte blivit hotad. Inget hot har, eller inget brott anser jag har. Alltså uppträtt, jag har inte... begås något brott där. Så jag anser inte att vi behöver gå ut ur föreningslokalen i det här läget.
Men i alla fall till slut så går de in då polisen och de möter inget motstånd från någon. Jag bara fortsätter ifrågasätta varför och jag får fortfarande inget svar varför. Väl ute så sätter de ner oss allihopa på marken på, i fastigheten, på parkeringen, fastigheten mitt emot. Så sätter de ner alla på marken och så tar de med mig ur hela den här gruppen och tar med mig på blodprov. Mm. Okej. Okay. Och enligt det här analysbeskedet så tyder det på att du har använt kokain på åklagaren. Jag vet inte hur jag har fått i med det i så fall. Jag vet inte. Det är ingenting jag brukar. Nej. Aldrig hållit på med. Alla tester som har gjorts genom åren så borde bevisat motsatsen. Okej. Okay. Ja, varsågod åklagaren. Ja, tack. Den här lokalen som ni var i, var det några oinbjudna gäster där? Nej. Drack du någonting där du var i den lokalen? Ja, jag gick nog och smuttade på några småburkar öl, gjorde jag. Mm. Och, men det var burköl? Ja, burköl, ja. Ja. Var det sådana som du öppnade själv? Jag kan ha druckit någon grogg också, eller någon shot också, jag vet inte. Mm. Det är som sagt, det är rätt länge sedan alltså. Det är bara hänget jämfört med något annat, det vet jag inte. Mm. Och kände du dig på något vis annorlunda eller hade du känt dig annorlunda den senaste tiden? Nej, absolut inte. Och de iakttagelser som polismännen har antecknat att de har gjort av ditt beteende och dina ögon, vad har du att säga om dem? Jag tycker det är märkligt hur de har kunnat sätta att mina pupiller är små grejer. Alltså, jag vet inte. Jag vet inte hur de skulle ha fått igenom det, eller när de skulle ha sett det, eller i så fall. Om jag har varit ute i mörkret och pratat med folk, och så har de åkt iväg efter en minut. Och sen därefter blev utlyfta ur lokalen. Då måste ju den brottsmisstanken redan vara uppväckt då, antar jag, eller? Nej, men varför går de in i lokalen? Visste jag fortfarande inte varför de går in i lokalen. Men i alla fall, väl ute då, sitter jag på marken, utförd utav 2-3 polismän och så satt på marken. Det är ingen som står och tittar på mig eller lyser på mig. Absolut inte. Utan helt plötsligt, så i mitten som jag sitter bland alla de andra, så plockar de upp mig och kör iväg mig på blodprov. Okej. Har du någon anledning att ifrågasätta att du faktiskt har kokain i blodet? Ja, det har jag. Okay. Och vad är det som gör att du får ifrågasätta det då? Jag har aldrig brukat det någonsin förut. Och det här blodprovet, skulle det vara förfalskat om man... Nej, det menar jag inte på, utan liksom, jag vet inte varför jag har det i blodet. Ja, men det, vad jag menar det är, ifrågasätter du det här blodprovet i sak? Nej, det kan jag ju inte göra. Nej. Men du vet inte hur du har fått i det? Nej. Det är det du säger. Mm. Jag vet inte vad orsaken till att de tog blodprovet här, det okay. I det hela. Då har jag inga fler frågor, tack. Nej, försvara. Du sa att, men när du första gången träffade på polisen, när de påstod att du stod bröst mot bröst, var det då någon som påstod att du var påverkad? Nej. Och du har som sagt blivit stoppad ganska ofta av provtagen. Ja. Är det vid någon gång i ditt liv som du har blivit åtalad eller dömd för missbruk, narkotikabrott? Nej. Du har aldrig använt narkotika? Nej. Och hur du har fått i, för det är väl lite grann så här som att det blev kanske lite missuppförstånd. Du ifrågasätter inte analysen av blodprovet, men du ifrågasätter hur du har fått i din narkotika. Ja, precis. På den här festen då, förekom det kokain eller? Det vet jag inte. Det vet du inte, ingenting som du känner till. Nej. Och egentligen, för du sa hur länge var från det att, nu är tillbaka på tiden, från det att du, polisen åkte iväg första tillfället tills de kom tillbaka andra tillfället. Mm. Hur lång tid gick det då? Ja, det måste vara 40-50 minuter däremellan. Okej. Okay. Det var inte liksom så att de stod och redo i buskarna bakom. Nej. Nej. Tack, jag har fler frågor. Tack, kan vi avsluta det för året? Ja. Tack så mycket, hör du mig? Jag hör dig. Jättebra. Du ingår i en patrull tillsammans med Pontus Önberg den här dagen, har vi förstått. Ja. Vad är eran uppgift den här dagen? Den här dagen så är vi ingripande poliser som patrullerar och svarar på larmsamtal. Och vi
tillfället då, så skulle vi göra en tillsyn på Bandidos MC, deras klubblokal. Och när vi åker förbi deras lokal så är det två stycken som står vid en bil med en öppen bagagelucka som lämnar den och springer snabbt in i lokalen. Vi bestämmer oss för att gå ur och kontrollera detta. Och ser då att det ligger en person i baksätet som vi uppfattar som men i stort sett livlös. Kollegan tror jag det var, går fram och försöker samtala med honom. Jag går runt lokalen för att se, det finns två utgångar, vi ser ifall det är någon som lämnar på andra sidan. Kommer tillbaka, då tror jag kollegan Önberg har fått kontakt med den här personen, om jag minns det rätt. Kort därefter så kommer Glenn ut från klubblokalen och är extremt agiterad och irriterad. Och ber oss att lämna platsen och sluta trakassera honom då, eller Bandidos. Jag vet inte vad han menar. Men vi ska lämna, och efter Glenn så kommer det ytterligare ett 12-15-tal till personer i hans rygg då. Och ställer sig som en mur mellan oss och den här personen som ligger i den här bilen. Och att de mer eller mindre föser oss tillbaka till vårat polisfordon då. Och sen får vi backa ut från platsen då de ställer sig framför bilen också. Vi tillkallar då fler kollegor som kommer dit då. Och då lämnar, när vi har backat upp på en större väg, då går ju de andra, Glenn och hans sällskap, in i klubbhuset igen. Den här bilen, var står den någonstans i förhållande till själva klubblokalen? Ja, den står ju, det finns ju två ingångar till klubblokalen, en på kortsidan och en på långsidan. Den här bilen står ju på långsidan, kanske 2-3 meter från den ingången som är där. Okej. Är det den ingången som du ser de här männen försvinna in i, eller? Ja. Och hur lång tid tar det för dig att gå runt den här tills du kommer tillbaka igen? Ja, vad kan det ta då? 8-10 sekunder. Ser du någonting av den här mannen i bilen? Ja, jag ser att han ligger där och som sagt, jag tror det är kollegan som försöker samtala med honom där och se hur det är med honom. Får du någon uppfattning om vad han är i för skick? Ja, men antingen kraftigt berusad eller i liknande tillstånd. Och den här öppna bagageluckan, är den fortfarande öppen när ni kommer fram till bilen? Det minns jag inte idag. Och kan du beskriva hur det ser ut när Glenn kommer ut ur den här lokalen och vilken dörr han kommer ur? Jag har ju som sagt gått till den andra utgången och sen gått tillbaka igen, så jag står alltså mellan mig och klubbhuset är ju den här bilen där den här personen befinner sig i. Och då kommer ju Glenn först, passerar då den här bilen där den här mannen ligger i, går fram till mig, ställer sig då bröst mot bröst och börjar gapa. Kort därefter så kommer ju resten av entouraget och ställer sig i rygg på Glenn då. Och där då Glenn är den ledande och beordrar oss att
sluta trakassera dem och att vi inte har någonting där att göra. Samtidigt som jag försöker förklara för honom att vi är där för att titta till den här personen och se så att han mår bra och klarar sig själv. Men han säger då att det sköter de själva och att det är deras problem om det skulle vara något problem. Och sen säger återigen att vi ska sluta trakassera dem och försvinna därifrån. Och hur långt är det mellan Glenn och de här andra personerna som kommer ut? Ja, vad kan det vara? Allt från en meter till tre meter. Låt mig refrasera frågan. När de lämnar huset, först kommer Glenn, om jag förstod det rätt. Hur lång tid tar det sen tills de andra kommer ut ur huset? Ja, det är ju bara någon sekund. De kommer ju strax efteråt. Liksom, så att det... Ja. Hör du om det sägs någonting mellan Glenn och de här andra personerna under tiden? Nej, det är inget jag minns i alla fall. Och jag uppfattade det som du sa att Glenn dirigerade det här entouraget. Hur gjorde han det om han inte pratade med dem? Ja, men jag har träffat Glenn tidigare och jag vet ju vilken roll han hade i den föreningen. Och han var ju den i högst i rang av det sällskapet som befann sig på plats. Och vår uppfattning var ju att de lyssnade och stöttade Glenn i det han sa. Annars så finns det ingen, eller för oss så blev det konstigt att de också skulle komma ut om det nu bara var Glenn som skulle varit irriterad över vårt polisiära arbete. Och då fick de, eran polisbil, var hade ni den någonstans i förhållande till den här bilen med personen i? Ja, men vi hade ju snurrat runt och parkerat snett bakom den bilen. Så våran front är ju liksom bakom den bilen som står parkerad utanför. Eran front mot dens baklucka? Ja, precis. Okay. Så om man ska runda den bilen, rundade de eran bil också då när de kom till dig? Nej, vi hade väl tagit ut ett avstånd så våran polisbil stod väl kanske 8, 10, 12 meter ifrån den parkerade bilen. Och du säger att han kommer och ställer sig bröst mot bröst med dig och börjar gapa. Hur nära skulle du säga att han är? Ja, 2 centimeter kanske. Vem av er är längst? Jag tror att jag är längre. Okay. Vad säger han för någonting? Du säger att han gapar. Är det bara det här att ni ska sluta trakassera och försvinna, eller? Ja, av det jag minns, det är ju rätt länge sedan det här ägde rum, men det jag minns var att han skriker mig i ansiktet och säger sluta trakassera oss, försvinn härifrån. Och då förklarar jag för honom att vi är här för att vi vill titta till den här personen i bilen. Då svarar Glenn någonting om att det hanterar dem eller dylikt. Sen säger han återigen försvinn härifrån, jag har inget här att göra. Okej. Och vad är det som gör att ni lämnar platsen och hur går det till? Nej, men vi får ju backa till vårat polisfordon.
med tanke på att vi är två stycken och de är 15 plus. Samt att vi vet att det förekommer en hel del vapen i den miljön, så känner vi att det här inte är hanterbart. Okej. Och vad gör de andra personerna? Du sa från början att de föste er till mot polisfordonet. Hur gör de det? Ja, men det är när vi börjar backa mot våran bil så följer de med och styr oss till den bilen. Och sen så ställer de sig som ett U framför bilen, så att det går liksom inte att köra rakt därifrån, utan vi får backa ut därifrån. Och, ja, för att inte köra på dem. Det är, om jag förstår det rätt, din uppfattning att ni har pratat med Glenn då om varför ni är där? Ja, absolut. Han är av motsatt uppfattning, att ni inte har talat om någonting för honom? Nej. Nej. Det får väl stå för honom. Okej. De andra personerna som är med på platsen, du säger att du vet att Glenn har högst rang i den här ansamlingen av folk. Känner du igen de andra som är där också? Ja, inte alla känner jag inte igen, men flertalet av dem i alla fall. Mm. Och det finns ingen där som har högre rang än vad Glenn hade då? Vad jag minns så var det inte det, nej. Okej. Kommer du ihåg vad de här personerna hade på sig? Vilka personer då? De som kommer ut, Glenn och de andra som kommer ut. Nej, jag minns inte det idag, utan då får jag hänvisa till mig tidigare förhör eller PM. Det framgår någonting där. Minns du om det är någon som har klubbfärger? Nej, som sagt, jag minns inte det idag, utan jag får hänvisa till tidigare förhör eller PM. Mm. Men jag har något svagt minne av att det var flera av dem som hade klubbfärgerna i alla fall. Men du minns inte idag om det var någon som hade? Nej, vad var det? Det var väl 2 år sedan det här. Det har hänt rätt mycket i mitt liv sedan den händelsen. Så att det är inget jag minns idag. Mm. Och om du i din... Hade det gjort någon skillnad för dig om de här personerna hade haft väst eller inte? Hade det varit ett större eller mindre problem om de hade haft väst eller inte? I och med att jag känner igen flera utav dem, så vet jag att de har en anknytning till Bandidos. Så att jag tror inte det hade gjort någon skillnad i situationen om de hade burit väst eller inte. Sen känner jag inte igen alla. Det kan ha varit medlemmar från andra städer eller länder. Ingen aning, men det var flertalet av dem som var med i det där som jag kände igen och har träffat tidigare. Okej. Mm. Då har inte jag några fler frågor, tack. Tack för det. Försvararen, varsågod. Ja, tack. Hej. Tja. Du, vad var klockan när det hände? Har du någon minnesbild av detta? Nej. Minns jag inte. Nej. Du, du sa att Glenn kom ut först. Hur lång tid tog det? Du svarade ungefär, men kom de i ett sammanhang eller kom de efter varandra? Hur ser du när de kom ut ifrån lokalen? Nej, Glenn kom ut först och sen så kom ju resten i en klunga liksom. Okej. Men de pratade inte med varandra någonting som du uppfattade, utan det var med dig Glenn prata.
Ja, sen vet inte jag om de har pratat ihop sig innan alla kommer ut. Det är ingen aning om. Hur länge stod ni där innan grejen kom ut då? För det måste ha gått ganska snabbt enligt vad du beskrev med tids... Ja, men först då, ja, vi parkerar, kollegan går fram till den här personen. Vad kan det ha varit då? Ja, 10 sekunder det. Sen går jag runt hörnet där, det är ytterligare 10 sekunder. Sen går jag tillbaka, eller kanske ytterligare 10 sekunder. Det är ju i alla fall upp mot en halv minut, 45 sekunder. Jag tänkte på det här klubbhuset, du pratar, ställer ju frågor på ifrån åklagaren om hur klubbhuset ser ut. Ligger det som på någon innergård eller ligger det ut mot gatan? Eller hur? Så att du kör in på som någon fastighetens innergård med er? Nej, alltså det ligger ju längs med en gata. Så det är ingen gård ni är inne på eller någonting sådant? För jag... Nej. För jag får få uppfattningen hur du parkerades. Att det var som någon plan eller det var en gata ni parkerade på. Det var där ni backade ifrån då eller vad? Ja, men det är som en gata på deras ingång mot kortsidan. Sen så är det ju en industrilänga på långsidan där med fler företag. Den har vi kört in på, vänt runt och kört upp. Så det, då är det mer som en gård, ett grusplan eller något sånt som nyss parkerat? Nej, det är en asfalterad väg till andra företag. Okej. Okay. Du... Kommer du ihåg hur Glenn höll sina händer när han var ute och pratade med dig? När han pratade med mig? Ja. Nej, han höll dem längs med sin kropp, gestikulerade ibland. Mm. Hur länge pågick samtalen mellan du och Glenn då? Det och Glenn? Ja, vad kan det ha varit? 10, 15, 20 sekunder. Okej, okay. Det var inte längre. Du... Vidrörde han dig någon gång? Ja, så vi har ju bröst mot bröst så att ja, vi rör vid varandra. Okej. Okay. Sen så, vilka var de andra personerna som kom ut då? Ska jag namnge dem? Ja, genom att du säger att du vet att Glenn har högst rang utav de här personerna så måste du känna igen allihopa och kunna göra ett sådant avgörande. Ja, ja, det är ju flera utav dem som är i anknytning med den klubben som det var hos. Men kände sen ska jag sitta här och säga namn, det vet jag inte om jag kan slänga mig med. Nej, men du sa att det var vissa som du inte kände igen överhuvudtaget om de var utifrån. Nej, men det är ju samtidigt flera utav dem som jag känner igen. Mm. Men du kunde inte säga att du kände igen alla 12-15 personer som kom ut? Nej, sen om det är 10 eller 11 jag känner igen, det kan jag inte säga. Men du, när ni backade iväg sen, vart tog ni vägen då? Vi får ju backa runt en annan industrifastighet och sen åka upp till en större väg som är korsning ner till klubblokalen. Mm. Där stannar vi till. När vi står där så hör vi att Glenn skriker något mer, det hör vi inte vad han säger. Sen så försvinner alla in i klubblokalen. Mm. Och vad gör ni då? Vänta på kollegor. Den här mannen som ni åkte dit för att kontrollera, vart tog han vägen då? Ingen aning. Såg ni honom för när ni kollegorna kom tillbaks? Nej. Var han med, för var du med när ni plockade ut folket från lokalen också eller? Ja. Såg du honom då? Minns inte. Du, när du pratade med Glenn här de här 10-15 sekunderna, uppfattade du Glenn som påverkad? Ja. Utav? Alkohol eller narkotika. Okej. Okay. Tack, jag har inga fler frågor. Tack. Kan vi avsluta förhöret där? Varsågod, åklagaren. Ja, tack. Hej. Hej. Du var i patrull tillsammans med kollegan Bjärda den här dagen. Stämmer. Vad hade ni för uppgifter? Ja, det var mer allmän patrullering. Mellan jobb. Mm. Och vad är det ni ser för någonting som leder till att ni griper in? Vi kommer körandes hantverksvägen, tror jag heter. Från de här industriområdena, jag vet inte om det är en sopåtervinningsstation. Kommer vi runt hörnet på Bandidos lokal, så är det som en innergård. Och precis när vi kommer runt hörnet så står det en amerikanare parkerad och två personer intill den. Och när de ser vår bil så springer de
in på Bandidos. Och de lämnar dörrarna öppna på bilen. Och det fångar ju vår uppmärksamhet. Vi tycker det är märkligt beteende. Så vi åker runt, ställer oss bakom bilen, parkerar och går ut för att kolla till den här bilen. Ja, och i den här bilen så ligger det en avdäckad person som vi bedömer är kraftigt påverkad av alkohol. Försöker få kontakt med den här och ja, det är svårt att få kontakt med honom. Jag tror han svarar oss för ett tillfälle. Mm. Vad händer sen då? Ja, det tar väl inte lång tid från att jag är där med den här mannen med bilen så kommer Glenn ut ur Bandidos följt av flera andra, cirka 15-20 personer. Vissa av dem har Bandidos väst och några av dem har X-team tröjor på sig. De ställer sig en halvcirkel runt oss och ingen av de andra säger någonting utan Glenn liksom alla står runt oss i en halvcirkel. Glenn är i mitten av cirkeln med oss om man säger runt den här amerikanen. Glenn är väldigt aggressiv och säger att vi ska lämna platsen. Och jag vet inte om det är jag eller om det är kollegan som påtalar då. Ja, vi undrar hur det är med den här mannen som ligger i bilen. Vad jag kommer ihåg då är att Glenn säger att det är ingen fara med han. Och ja, det är någonstans där vid det tillfället så går Glenn upp bröst mot bröst på kollegan Bjerre då. Och jag känner att det börjar på bli en hotfull situation då. Vi börjar på att gå mot vår bil sakta för jag känner att risken för att vi ska bli utsatt för våld börjar på bli stor. Jag pratar tyst i radion, säger att vi behöver förstärka en hotfull situation på Bandidos. Säger ingen mer utan yttre skickar bilar till oss. Vi går sakta mot vår bil och samtidigt så krymper den här ringen, då, halvcirkeln. Med folk och de kommer närmare oss samtidigt som vi går in i bilen. Vi sätter oss i bilen, backar lugnt ut ur området och då följer. Jag kommer inte ihåg hur många det var. Det kan ha varit kanske 10 pers ur den här folksamlingen. Går framför bilen när vi backar ut ur området mot Karlstadvägen. Sen åker vi runt, ställer oss vid observation på stora ingången till Bandidos och den lilla dörren på kortsida. Och då går de här personerna in på Bandidos igen och så inväntar vi förstärkning. Mm. Jag är inte bekant med själva området. Kan du beskriva den här lokalen och fastigheten som den står på? Ja, så det är ju ett industriområde kan man säga på Skoghall. Ligger lite avsides från annan bebyggelse. Det är mest industrier. Det ligger en idrottshall på andra sidan vägen. Och det är ju ingen annan verksamhet där just då än jag vet inte om det är någon fest eller något eventuellt på Bandidos. Jag kan inte uttala mig om, men det är många personer där i alla fall. Mm. Och vad jag vet så är det två ingångar. Och det är de vi håller under uppsikt då. Den här bilen, amerikanaren som ni ser, står den inne på något utrymme eller ute på allmän väg? Eller det är ju utanför stora ingången till Bandidos. Det är som en innergård kan man säga, mellan flera fastigheter. Och den här står några meter från Bandidos stora dörr om man säger då. Och vi ser ju när vi åker runt att de här två personerna springer från den här amerikanen in på Bandidos stora entré då. Och du säger att det är en innergård mellan olika fastigheter. Det är Bandidos lokal, sen är det en lokal på andra sidan. Och det kan vara 15 meter mellan kanske och där kan man åka igenom för att ta sig ut på Karlstadvägen igen. Så att det är som en passage mellan två fastigheter egentligen. Det är ingen väg utan det är mer parkering för företag eller mer bara outnyttjat utrymme där man säger. Mm. Och den andra fastigheten, tillhör den också Bandidos lokal eller är det ett annat företag? Det vet jag inte, jag tror det är andra företag där som har verksamheter. Okej. Och när Glenn kommer ut, kommer du ihåg vad han har på sig? Jag kommer ihåg att han har en vit t-shirt
och en svart väst på sig. Vet du om den västen har någon anknytning till klubben eller om det är en vanlig svart väst? Ja, det var 2 år sedan det här. Jag vet att han, hade en väst på sig, att han var, hade en vit t-shirt. Så som jag skriver i mitt PM så är det en Bandidos väst. Och baserat på vad de andra hade på sig så ja, får jag hänvisa till PM:et där då, att det är en Bandidos väst. Mm. Hur lång tid dröjer det mellan det att Glenn har kommit ut och det att de här andra personerna kommer ut? Ja, men det, jag får, alltså Glenn är, om han är först eller om han är en av de första som kommer ut, det vet jag, men han är i alla fall i täten. Sen så följs han ju av de här andra då, och de ställer upp i en halvcirkel. Vad kan det handla om? Sekunder till en minut kanske. Mm. Och hur nära är de från början när de ställer sig i den här halvcirkeln? Och hur nära är du och kollegan varandra? Ja, jag och kollegan är väl kanske 2 meter, 3 meter ifrån varandra. De här som står i halvcirkeln, svårt att, jag ska, om jag bedömer det nu så ska jag säga kanske 10 meter från oss till att börja med, och det här krymper ju sen under hela händelsen förlopp. Ja, till kanske, ja, jag svårt att säga nu, men när vi är, kliver in i bilen i alla fall så är de, skulle jag säga, kanske 3-4 meter i alla fall. Säger de som står i den här ringen någonting till er eller till Glenn? Det är inget jag uppfattar. Det är möjligt att någon sa någonting vid ett tillfälle, men jag kommer inte ihåg vad som sades. Men det var i så fall vid ett tillfälle. Mm. Säger Glenn någonting till dem? Det är inget jag kommer ihåg. Ser du om han styr dem på något vis? Han har uppmärksamheten på mig och kollegan. Utan det känns som att de andra, jag vet inte, om de säger någonting till varandra, att de får någon uppmaning eller någonting, men det känns ju som att de som står i halvcirkeln runt oss är där för att backa upp, i alla fall. Men du har ingen minnesbild i alla fall av att han säger eller gör någonting då till de här personerna när de står där? Nej. Okej. Hur uppfattar du Glenns humör vid det här tillfället? Väldigt aggressiv. Skriker. Ja, det är ju ingen, liksom, det är ingen dialog att vi pratar, utan det är skrik. Vi försöker hålla oss lugna, försöka prata med honom. Talar ni om varför ni är där och vad ni vill göra? Ja, det är ju det jag sa förut där, att jag vet inte om det är jag eller kollegan som påtalar den här mannen. Mm. Och sen känner vi att vi vill inte backa därifrån heller, utan vi vill ju ha kontroll på situationen, men vi känner ju där att risken för att det ska bli våld, antingen från att vi ska bli utsatta för våld eller att vi ska behöva använda våld, är stor, så att vi känner att vi behöver backa ut. Det är sällan vi gör det. Det är första gången jag behövt gjort det. Också enda gången. Vet du vad som händer med den här personen i bilen? Ja, vi åker ju runt, ställer upp på stärnen och alla går in på Bandidos efter den här, att vi har behövt backa ur, och när vi har fått någon patrull till så går vi fram till bilen, och då är bilen tom. Då finns inte den här berusade mannen kvar i bilen. Okej. Såg du någon annan person
så här. Såg du någon om någon av de här personerna i ringen hade Bandidos-västar eller var det X-team-västar de hade, de du såg? Minns du det? Ja, men de som hade västar var ju Bandidos-västar, men de som hade X-team-tecken eller vad man ska säga, kläder, det var huvudtröjor svarta. Okej. Okay. De med X-team-tröjor stod till höger om oss, samlat i en del och stod rest. Ja, de med Bandidos-västar stod på andra sidan. Okej. Okay. Så det var liksom rangordnat då mellan... Ja, jag vet inte hur man styr upp det, men... Men de var delade på? Jag fick känslan av att de var... Det var ju vissa... som inte hade Bandidos-väst också då. Men jag vet i alla fall att de som hade X-team-tröjor stod samlat på en plats. Okay. Närmast mig då. Okej. Okay. Mm. Då har inte jag några fler frågor där, tack. Tack för det. Försvaren, varsågod. Ja, tack. Kommer du ihåg hur många det var som bar X-team-tröjor? Som det är nu så skulle jag säga 4-5 stycken kanske. Jag vet inte, jag skriver mitt PM... Ja, där något liknande. Du har skrivit på sidan 10 då i förundersökningen, så har du skrivit att minst två av dem bär X-team. Ja. Om jag tänker tillbaka nu så får jag känslan av att det är mer än två, men kanske inte mer än fem i alla fall. Om man säger så. Men hur långt från det att Glenn kom ut då tills ni satt er i polisbilen, hur lång tid tog det? Ja, kanske... 2-3 minuter kanske. Okej. Okay. Din kollega som hörde tidigare, han hade en lite kortare uppfattning att det var. Okej. Okay. Men den här, om vi säger så här, vi kopplar lite den, men den här, du hör dem inte säga någonting sinsemellan. Nej. Du beskrev också, och det står ju i ditt PM också, att när ni backar till bilen så går 7 stycken emot er eller något sånt. Mm. Vilka 7 är det då? Jag tänker att vi kan göra så här, kan vi inte fråga lite mer allmänt istället för att direkt hänvisa till promemorian? Okej, okay, men då, han sa att vi läser upp den helt. Då. Nej, men han sa nämligen också tidigare att 7 hade gått. Ja, nej, det gjorde han inte. Nej, och då ber jag med ursäkt. Men när ni satt i bilen, vad hände då? Ja, när vi hoppar in i bilen då kan jag börja använda radion igen. Ja. För jag kände att jag kunde inte använda den när vi hade folk runt omkring oss. Mm. Och då började jag på att beskriva händelsen och ge resterande patruller som är på plats information om vad som händer, och vi backar sakta därifrån. Ja. Vi vill ju inte lämna platsen. Men... Det här folk som hade stått runt i rummet, var de då? Ja, de går ju framför vår bil. Allihopa eller? Nej, men kanske 10 eller cirka. Okay. Jag tror jag skrev 7 som du sa. Ja. Vet du vad, om Glenn var bland de personerna? Glenn var inte bland dem. Glenn var inte bland dem alltså? Nej, vad jag kommer ihåg nu. Okay. Så jag ska inte säga säkert, men... Så vad jag kommer ihåg nu så var inte Glenn. Var tog Glenn vägen då? Har du någon uppfattning om detta? Nej. För att du, hur nära var Glenn dig? Ja, när vi stod, när han gick upp bröst i bröst med kollegan så stod jag bredvid kollegan cirka 1 meter. Så. Ja, och sen när det upphörde, ni backade, var tog Glenn vägen då? Ja, det har jag ingen aning om, men jag vet att han gick in på Bandidos lokal för vi tog ut dem därifrån sen. Okej. Okay. Den här berusade mannen i bilen, var tog han vägen? Svår du det eller? Nej, ingen aning, men jag antar att han gick in på Bandidos lokal. Eller blev medtagen dit i alla fall. Jag vet inte hans skick, hur han kunde gå eller inte. Jag tänker på det, för du var med och plockade ut dem sen. Ja. Var med då bland de personerna? Ja, jag har svårt att identifiera han, men jag kan inte säga säkert eftersom vi hade ingen ID på. Nej, men... Om jag förstår det, pratade du med mannen någonting när han satt i bilen? Jag har ingen minne om att vi höll någon konversation. Men att vi alla... Jag vet att det står i mitt PM att han svarade kort. Men jag vet inte vad som sades. Men du bedömde honom påverkad av alkohol? Kraftigt påverkad alkohol, ja. Du, sen har jag en sista fråga. Det är också lite grann som du åklagaren var inne på. Du sa spontant här i ditt... Att ni körde in som på en innergård. Kan man se det som en innergård, eller? Alltså, vägen löper ju förbi... Vägen löper förbi Bandidos lokal, hantverksvägen då alltså. Och kör man förbi där så kan man se in på en plätt mellan två fastigheter. Och det var där som den här stod då, bilen. Man kan ha stått kanske 10 meter från vägen mot Bandidos, bredvid Bandidos lokal. Och sen, kommer du ihåg hur Glenn höll armarna när han pratade med din kollega?
Nej, jag har ingen aning. Men jag kommer ihåg att han var väldigt aggressiv. Mm. Alltså studsa liksom, för att han var så, så arg. Tack. Mm, tack för det. Då avslutar vi förhöret här. Ja. Bra, då startar vi förhöret. Varsågod åklagaren. Ja, tack. Hej, hör du mig? Ja, jag hör dig. Ja, vad bra. Du, den här aktuella kvällen så har vi förstått att du ingick i en patrull som blev beordrade till Kedjevägen i Vålberg. Det stämmer. Kan du berätta, vad får ni veta när ni åker till Vålberg och vad händer sen? Ja, jag var i patrull tillsammans med min kollega Hugo Peru. Och så blev vi beordrade att åka till Kedjevägen med anledning av misshandel. Mm. Och så när vi närmar oss adressen så får vi reda på vår ledningscentral att målsäganden har anträffats av allmänheten lite längre bort än den adressen som vi skulle till. Och när vi kommer dit så är ambulans också på plats. Och jag ser att han har blivit misshandlat rejält, skulle jag säga. Men när vi frågar honom ifall vem är det som har slagit det, då ser han flera gånger att han har ramlat. Och jag kan säga att han inte har ramlat, utan han har fått han har blivit misshandlad helt enkelt. Sen frågar jag om jag får ta kort på skadorna, men han säger nej. Ambulansen försöker få med honom, men han vill inte heller få lämna ambulansen. Och sen till slut går han med på och åka till sjukhuset. Sen åker vi tillbaka till Kedjevägen och så tar vi kontakt med anmälaren. Och så upprättar vi ett vittnesförhör. Och i vittnesförhöret framkommer det att det är en på Kedjevägen som har misshandlat honom. Ja. Mm. Hur ser målsäganden ut när ni får kontakt med honom och var hittar ni honom någonstans? Jag kommer inte ihåg exakt vart det var, men jag vet bara att det var några hundra meter ifrån den Kedjevägen då. Mm. Och jag kan inte säga om han var påverkad av alkohol eller något sånt, men han var ju skadad i ansiktet. Det var han. Hur var han skadad i ansiktet? Han hade, jag vet att jag skrev i mitt PM att han hade en stor blåtira på vänster öga samt blod i ansiktet. Och jag kunde inte se vart blodet kom ifrån. Okej. Och du fick inte ta kort på honom? Nej, jag upplevde honom som rädd. Alltså, han ville liksom inte att han ville inte säga egentligen vem han har blivit misshandlad av, utan han skyllde på att han hade blivit ramlad. Och du sa, jag upplevde honom som rädd. Och du sa att du uppfattade inte det här som ramlaskador. Vad baserar du det på? Men de skadorna som var på hans ansikte, alltså utifrån min egen erfarenhet i tjänsten och på andra arbetslivserfarenheter, så vet jag att det där kommer inte från att man ramlar, utan det är ju, det måste ju att någon annan har orsakat det. Okej. Du var med när det hölls förhör med anmälaren. Ja. Träffar ni anmälaren någon fler gång den kvällen? Vi träffade anmälaren en gång bara den kvällen som vi höll förhör med. Okej. Har ni visat några kort för anmälaren? Nej, inga kort. Som jag minns det i alla fall. Och du sa att ni fick veta att gärningsmannen var någon på Kedjevägen. Hur uttrycktes det?
alltså uttrycktes mot... Hur sades det? Hur fick ni den uppfattningen att gärningsmannen var någon på kedjevägen? Mm. Det var ju för att anmälaren själv bodde närheten där och kunde peka ut egentligen vem det var. Minns du hur det utpekandet gick till? Nej, jag minns faktiskt inte hur det gick till. Och det var min kollega som höll förhör med anmälaren där. Hon säger nämligen att hon har fått se bilder, men det är ingenting som du minns då, om jag förstår det rätt. Nej, då är det i sådana fall kanske min kollega som har visat bilder. Okej. Mm. Kan han röra sig obehindrat, målsäganden? Nej, alltså han hade svårt att röra sig. Det minns jag att han hade svårt att röra sig. Han kunde inte stå på ben. Mm. Har du någon uppfattning om han var påverkad eller om han var skadad eller om det var båda delarna eller ingendera? Alltså, jag kan inte minnas att han var... Jag vet bara att han var... rädd, väldigt rätt. Det är det jag minns. Sen minns jag inte ifall han var påverkad av alkohol eller narkotika, någon liknande. Okej. Okay. Då har inte jag några fler frågor, tack. Tack för svaren, varsågod. Ja, tack. Hej, det här var advokat Per Eriksson. Ja, hejsan. Uppfattar jag saken rätt att när du och din kollega kom till platsen så var ambulansen redan där då? Ambulansen var... där målsägaren anträffade. Ja. De hann ju före oss och då minns jag att de styrde dit och så var vi där. Mm. Då kom vi också dit. Men då stod ambulansbilen där redan alltså med den här personen? Det stämmer bra. Mm. Vad gjorde du för undersökning av den här personen? Jag gjorde ingen undersökning utan jag försökte liksom, vi försökte hjälpa honom så att han skulle få vård. För han var ju, han blödde i ansiktet och han var ju skadad helt enkelt. Du, och sen så säger du att, hur många gånger träffar ni det här vittnet den här natten? Tänker du på anmälaren eller? Ja. Ja, en gång på natten. Är du helt säker på detta, Jalal? Ja, som jag minns det så träffar vi anmälare en gång, ja. För hon har ju under ed berättat att du och den andra kollegan till dig kommer dit två gånger. Först håller man det här förhöret i bilen med henne. Mm. Och sen så återkommer ni en timma senare och visar fotografier. Mm. Men... Ja. Det kan också stämma, men som sagt, jag minns inte. Det enda som jag minns det är ju liksom att vi var där en gång. Men det kan också det som hon säger. Nu när hon säger det så låter det inte omöjligt. Men har du dokumenterat detta fotokonfrontation på något sätt då? Det får du fråga min kollega, för det var han som höll förhör med henne. För nu ska vi, nu, utan att på något sätt vara rasistisk eller något sånt, men vittnet säger att det är med killen med utländsk härkomst som hon mest blir pratar med. Okej, okay, ja, nej, jag har inte hållit förhör med anmälaren, det är min kollega som har gjort det. Och du har inte visat några fotografier till henne heller? Det är ingenting som jag kan minnas. Har jag gjort det, då har vi i alla fall frågat vår förundersökningsledare innan vi gör något sånt här. Det är ingenting som jag minns i alla fall. Ja, och det är ingenting som finns dokumenterat heller? Det är i sådana fall om min kollega har gjort det. Jag har inte dokumenterat det, nej. Du, den här personen som ska ha utfört den här misshandeln, och vem skulle det ha varit?
Det ska ha varit Glenn Johansson. Känner du Glenn Johansson? Jag känner inte Glenn Johansson då, men senare med tiden så efter den händelsen så vet jag vem det är. Men träffar du på Glenn Johansson då på den vid den händelsen eller? Nej. Hur vet du då att vem Glenn är i efterhand? Ja, men det är, vi fick ju reda på, som sagt, med uppgift från vittnet där. Och sen fick vi till och med husrannsakan hemma hos Glenn. Då kunde vi inte genomföra det på natten, utan då fick vi vänta till dagen efter. Då var någon annan patrull som gjorde det. Mm. Och det var med hänsyn till att han hade barn hemma. Det minns jag. Okej. Har du någon annan kännedom om Glenn? Genom någon rörelse eller någon sån verksamhet? Alltså, som jag sa, jag visste inte vem Glenn var. Men efter den händelsen så visste jag vem Glenn är. För Glenn har berättat för mig att du känner någon tidigare ägare till någon rörelse som Glenn är medverkar i, som det finns någon ekonomisk tvist i. Är det någonting du känner igen? Nej. Vad var det för anknytning mellan Jalal Alipour och... Glenn har del i en verkstad här i staden som har köpts av en bekant till vittnet, och de ligger i en ekonomisk tvist, och det ska enligt vad Glenn menar så känner de, så vet vittnet mycket väl om den här tvisten. Ah, okej. Okay. Så det är kopplingen. Men det är ingenting du känner till någonting om, Jalal? Nej, jag vet om Glenn syftar på den här bil. Jag vet att han... jag har ju träffat Glenn efter den här händelsen några gånger. Och så har jag frågat honom, för han har ju berättat att han jobbar på en bilverkstad. Och då har jag frågat honom, ja, men hur går det på jobbet och sådana saker. Och ägaren där innan kände jag, eller vet jag vem det är. Okej. Okay. Mm. Och vet du om det finns någon konflikt mellan den nuvarande ägaren och förra ägaren gällande den här verkstaden då? Ingen aning. Nej. Tack. Du, jag har bara en sista kontrollfråga. Du kan inte uttala dig om den personen som du träffade på var onykter eller inte? Nej, jag kan inte... Det var en väldigt ledande fråga för sig. Man får ju ställa ledande frågor, men... Mm. Han hade ju svarat på det. Var ju bara... Så tack, jag är nöjd. Ja, inget ytterligare från åklagaren. Nej, då kan vi avsluta.